Jo då, den är inte så snabb. Men jag är helt övertygad om att den reser sig så småningom. Han håller på att ladda över ljudfiler till olika danser just nu. Så ja, nu är han på gång. Lilla David, upp på benen med dig. Sätter mig här bredvid honom så vi hör vad han säger. Nu sa han att batteriet är lågt också. Gärna. Gärna. Grymt. Jag älskar verkligen att dansa. Vilken dans vill du se? Macarena. Macarena. Märker att han har lågt batteri och då vill han inte fortsätta dansa. Men vi har mer batteri så vi kan byta batteri på honom och köra igång lite fler danser. Hur ligger vi till i tid? Vi har 6 minuter till nästa tävling. Kan ni få se ett batteribyte live? Det är ungefär som blöjbyte fast på robot. Kanske. Hämta Marcus ett batteri.